Ja. Ja, det är det som måste du. Vi kallar. Ja, Master. Kom och kör. Ja, vi. Hattlin man. Ja. Ja, det är kanske. Ta det, det är stundet. Ta det. Ja, vi hoppar. Jag har inte haft det. Det är på mig. Det är inte som om jag har tagit spittning i den. Ja. Det är bara en grad av en fiesta.